tufft spelat av Nordin Gerzic. Känslan är att han träffar boll, men domaren Strömbergsson har blåst och han hade ju en bra position. Och varför står Gerzic och gungar undan i? Jo, det är för att han tycker att det där var ingenting. Och så börjar de att knuffa där. Det ska de... Nej, nej, nej! Så där Gerzic kör man inte på fotbollsplanen. Det är rött kort, så det sjunger om det. Sen är det att de knuffas lite grann. Och så sätter de pannan mot varandra som två bockar. Och om de bara hade liksom kört den där panna mot panna så kanske Strömbergsson hade sagt att ja, ja. Såg ju också bilder på Pavel Kibitskis frustration. Det blev ingen touch på Perssons hand där och sedan så var det ju en del frustrerade sparkar. Hur reagerar du på det här, Olof? Nej, men det är ju, vi pratade ju redan om det i första halvlek och Magnus Persson är ju inne på det, att Pavel Kibitski inledde oerhört starkt och sen har det gått rätt tungt. Han har bara gjort ett mål nu på det åtta match. Ska Hammarby spelar inte tillbaka bollen. Oerhört osportsligt. Märkligt. Bara så gör mål! Fy fan vad dåligt. Fy fan vad dåligt. Och det är palaver verkligen på planen nu när Hammarby gör mål trots att man ska spela tillbaka bollen till Häckens spelare. Ja, det är så osportsligt. Det är löjligt att säga. Det här blir jag frustrerad över. Och det är vild palaver. Vild palaver. När detta sker. Hammarby borde nästan släppa in ett mål. Jag tycker det här är dåligt. Så gör man inte. David Ekham, kan han komma runt där? Tappar ju skon i försöket. Och sen är Ravislavan fräck, men han slänger iväg skon. Det där gillar inte hemmapubliken. Inte snyggt gjort av Ravislavan. Det är riktigt osportsligt. Intressant att se hur Bojan Pančić hanterar det här. Titta nu på skon där. Hur Ravislavan plockar upp den och springer iväg med den. För att Ekham inte ska kunna ta på sig skon. Situationen då? Ja. Nej. Alltså Bangura, han förstår ju inte vad som händer, för att det där var ju inte mycket att yvas över. Nej, det var det verkligen inte. Det är klart att Andreas Johansson hoppas att den assisterande domaren i ögonvrån ska se någonting som sker och ta ett kort och en utvisning på Bangura, men jag tycker det där är, jag tycker det är riktigt svagt av Andreas Johansson alltså. Det där, jag tycker inte det där är någonting. Olsson förlänger. Ja, titta, alldeles öppet för Mosissian som faller. Får ingen frispark och så en skallning på Daniel Sundgren och då är det nog färdigspelat. Oj, så onödigt. Ja, Mosissian som dessutom är fram och knuffar mot Jonas Eriksson sen. Och då kan du ju vänta en längre avstängning. Och sen en diskussion där. Det där var ingen vidare debut. Fälls av Sundgren. Nej. Och sen är Sundgren fram och provocerar lite grann. Ja, faller väldigt en... enkelt ska vi säga. Men det är en annan rörelse mot huvudet där. Du får inte göra den. Nej, det håller jag med om. Samtidigt så får inte Daniel Sundgren gå fram heller till en spelare som sitter ner och... Sen är inte det ett rött kort, absolut inte. Men... Oj, vad det small. Och ganska sent. Jag undrar om det inte var avblåst när Carl Boom går in i duellen med Jonas Barney. Jag undrar om inte signalen kommer där.